Nej. Men liksom sätt ner foten precis rakt ner. Ta ut den ena foten. Ta ut den svåra foten först då. Ta ut den svåra foten först då. Sluta skratta! Jag dör här. Nästan. Jag måste bara komma ut. Jag kommer ut med den foten. Nu måste jag bara komma ut med den där. Behöver du hjälp eller? Nej, jag behöver aldrig hjälp. Ja.